som man är i Västeuropa. Det gör att det är kul att vara där. Det är, Moskva är inte det roligaste stället. Jag tycker städer som Kiev och Bukarest är ännu roligare att vara i. För det är ännu mer optimism där och ännu mer energi. Apropå Moskva, förlåt. Ja. Marina, du är ju Sveriges, Stockholms okrönta konstdrottning. Och ryska ikoner är ju nu väldigt lukrativa på marknaden. Ja. Hur är det liksom allmänt öststatskonsten? Är den, ja, är den het? Den ryska konsten, speciellt den antika konsten, den går ju... Ryssarna kommer hit och köper upp. Och... Exakt. Jag tror att många ryssar idag, de vill ju förstås återskapa det stora förflutna, och det gör de ju genom att, det är därför det är så intressant för dem att hitta inte kopiorna utan originalen, och de har ju till exempel hamnat i Sverige genom historiens konst. Mm. Här och men jag håller inte alls på med den typen av konst. Nej. Jag jobbar med samtida konst. Och en helt annan. Och två konstnärer som heter Tommy Grönlund och Petter Nissunen ställs ut på ditt galleri, André Shevchenko, den 27 oktober. Det stämmer, då har vi vernissage och de är finnar, så att det är lite öster också. Jag vet inget om dem. Snabbt, vad är det för tjommar? De är två arkitekter från början faktiskt. Ja. Den ena har en label som heter Säcke, som betyder el på elektricitet på finska. Men de kommer göra en stor ballongbubbla i hela vårt... gigantiska galleri, bara för att förhålla sig till rummet. Det låter kommer kul. Rätt spektakulärt. De är skitbra. Kul. Jag är ett fan. Martin Rolinski, efter nu drygt 3 år, har du lärt dig att stå ut med hans dårnycker? Men jag märker att han har en annan påverkan på mig än på dig. Jag tror att han gör det lite nervös och så här. Men blasé vet jag inte. Men på något sätt, jag vet inte, jag reagerar inte så mycket på. För han är lite uppskruvad. Det är ja, så. Men, och jag, det är ju mottala grejen, tror jag. Man skruvar upp det där. Nej, jag tycker inte. Ja, precis. Han har alltså, Alex är för mottala båda två, men inte... Vilket alla borde veta, eftersom vi är Motalas... Du och jag är Motala-maffian, och så Johan Ehrenborg och någon cyklist. Ja, någon cyklist och någon simmare kanske. Ja. Okej, så här är det mitt liv. Det är innehållslöst. Så jag satt uppe hela natten och funderade ut vad liksom, ni skulle vara. Om ni var en bilmodell eller en rotfrukt eller en kvällstidningsskribent, fattar ni? Nej. Ja. Vilken vi ska du börja med då? Ja, men typ så här, om Marina var ett klädmärke skulle hon vara Prada, anser jag. Nej! Och du skulle vara arbetarboden. Nej. Och Martin skulle vara Brothers vårkollektion. Nej, men vad fan. Kom igen. Nej, William Westwood definitivt. Ja. Och då är jag en comme des garçons. Du har lyx. Och jag är Martin Margiela. Krånglar till allting och kör med små diskreta koder. Men du, du går omkring i trasor på Söder. Ja, men det är dyra trasor. Det är Martin Margiela om någon. Men Alexander stryker alla sina kläder. Nej, men tar på sig den här fina Westwood-koftan. Okej, men du såg grejen då. Ingen H&M i alla fall. Nej, ingen H&M. Om ni var popband, så lite enkelt. Alex tror jag, Pet Shop Boys. Marina är Kraftwerk. Ja. Och Martin är Gyllene Tider. Vad skönt att du har liksom bestämt det här. Marina är ju Tina Weymouth och Talking Heads till att börja med. Ah, okay. Eller hur? Nu får du hålla med. Vad är du? Eller Tom Tom Club. Vad är du då, Alex? Ja. Pete Waterman. Ja, faktiskt. Pete Waterman. Producent måste du titta på. Och Martin då? Vem ja, alltså, om jag ska välja ett band som jag tycker är någonting som inspireras av, så är det Queen. Men det låter kanske lite tråkigt. Men jag är definitivt inte Gyllene Tider. jag menar dina tider. Hockeyhoran. Ja, okej, vad kan man hockeyhora? Vi går vidare. Om ni är en könssjukdom, då kommer på att Alex är en spännande gammal syfilis. Ja, men det låter ganska intressant. Ja, fast könssjukdomar är ju alltid tragiska. Så att jag kan lika gärna ta i hardcore och säga att jag är AIDS på en gång. Men du har ju sig bögat kolossalt farligt. Är du glad och lycklig att du lever? Ja, det är ju märkligt alltså. Ja. Nej, men jag tror att det är så här att jag är en sån där... människa som borde varit död för länge, länge sedan och sitter varje dag och undrar egentligen varför fan lever jag? För hur gick det här till? Jag kan lika gärna leka bort hela livet. Det spelar ingen roll. Jag har väldigt svårt att ta mig själv någonting på allvar för att jag borde ha varit död för länge sedan. Ärligt talat, jag borde ha varit död för länge sedan. Ja, du har tagit så mycket annat på allvar så. Ja, för länge sedan. Gud. Ja, ni då? Jag är sådär, jag tror det är mer folkliga av oss tre, så jag får typ bli herpes simplex 2 eller något där. Det funkar bra. Och Marina? Ja, klamydia kommer ju osökt till mig sådär. Det sprider ju sig. Inte kondylom. Nej, ja, men det är bra. Jag kommer inte på några sjukdomar. Klamydia är så jävligt som smyger sig in under huden på folk och alla har det till slut. Ja. Alltså, det är Marina. Det är en folksjukdom. Ja, det är vackert. Klamydia Shevchenko, det låter det. Så tänk om ni var seriefigur. Klamydia, det låter ju nästan bra. Och det var seriefigur, då tänkte att Martin är Flamman i Fantastiska fyran. Marina är Magica the Hex. Farligt svart, het som satan. Alex, ja, professor Kalkyl, självfallet. Ah, du var inne.